Men exempelvis, det tycks som om de som sitter längst bak där, de där tre männen, Kai, är de som bestämmer hur du ska må. Va? Kan du säga det igen? Ja, det tycks som om de tre som sitter längst bak är de som bestämmer hur du ska må. Ja, jo, ja, det är klart. Så säger han en mening som börjar nästan ryka i huvudet. Vi ska skriva upp den sen. Du är inte irriterad av de skäl du tror. Va? Nej, du är inte irriterad av de skäl du tror. Du är störd, irriterad i balans på grund av hur du väljer att tolka det du ser. Ditt val av tolkning är ett ganska bra exempel på att du värderar dig lågt i rummet. Det finns människor som värderar sig högt och som står alldeles kvar. Men så intressant, och där sitter tre människor längst bak som vill höra ihop. Och så står fullständigt i sin dans och är kvar. Vet du vad? Nu kommer nästa. Jag är alltså gift. Hon heter Karin. Jag träffade henne för snart 13 år sedan. Och vet ni vad? Att i början av vår relation, och det har hänt senare, så har jag stått framför Karin. Och jag är 1,91 lång och väger 89 kilo. Och hon är runt, vad kan vara, 1,61 och väger runt 60 eller något. Va? Men jag har stått framför henne och varit fullständigt förbannad. Skakat av ilska. Och sagt, men herregud, för fan, du gör mig så förbannad. Jag blir så galen, du gör mig så förbannad alltså. Vet du, så åker jag på en väldigt lång kurs i Amerika. Som på ett sätt, dygn efter dygn, ska försöka få en att fatta att ingen annan människa kan göra en förbannad. Hemligheten är att jag själv väljer att göra mig förbannad. Kan man ju inte få ha några fiender längre. Och jag sitter på planet hem och det har blivit sant för mig. Jag klarar inte att leva upp till det, men det har blivit absolut sant för mig. Kom ihåg vad det sista han höll upp skylten. Ingen annan människa kan såra dig utan ditt medgivande. Och det har blivit sant. På ett sätt gjorde de det felet att de fokuserade på en sån här våldsam ilska känsla. Det är klart att när man är jättearg så är man övertygad om att det beror på den andra. Men alltså, tänk om det är någonting som jag har här inne och så vidare som har ansvar för själv. Men ta små irritationer. Det gäller precis samma sak. Men lilla minsta irritation, om ni redan har känt någon liten irritation för att någon kanske sitter in till det och ändå är på ett visst sätt som det egentligen inte borde vara. Eller för att någon bara gäspar, tänkte jag det. Pröva, jag blir ur balans. Vem? Är det hon som gäspar som gör mig ur balans? Eller är det jag själv som gör mig ur balans? Sanningen är att det är jag själv ensam som väljer att göra mig ur balans. Och det är någonting så hisnande på ett sätt. Det vill säga, det är skiftet från att vara offer till att bli ansvarstagande och skapande vuxen, ansvarstagande människa. Och det är väl det som på ett sätt mötet med honom gjorde att jag till slut fattade att jag var så tränad att vara offer. Hela tiden för olika saker där ute. Och skifte, och då var jag alltid i det tillståndet. Och skiftet innebär att jag går ut på fältet, ängen i mitt liv och blir en vuxen, ansvarstagande människa. Och när jag kommer hem från den där kursen, jag ska berätta för jag har nämligen förberett en ny grejer här, va? När jag... Det här är väldigt roligt nämligen. Så vad tog det vägen? Och det är här. Oj, oj, oj. Vet du vad? När jag kommer hem från den här kursen. Vi har vit vävtapet hemma i vardagsrummet. Och det är så, ni vet sådana här, så man, när det blir lite solkigt kan man bara rolla över. När jag kommer hem så målar jag på väggen, mitt på vardagsrumsväggen. Lika stort med röd färg. De här sju orden. Finns en möjlighet att bli mer lycklig. Bara denna grej. Och det sitter där i ett år. Denna enkla fråga. Finns en möjlighet
att längre stunder och kanske lite oftare vara där? Sån enkel fråga. Och vet du vad? Vi har ju grannar och det kommer ju hem folk till oss och sådär grejer. Alla såg den här texten. Ingen sa någonsin någonting. Så en undran jag har, är det denna enkla fråga, denna enkla önskan, möjligen provocerande? Och så kom, vet du vad, vi hade gäster hemma över jul. Skinka, allt möjligt, satt och proppade i sig. Den satte, lyste på väggen. Ingen sa någonting. Jag undrar vad de tänkte. Nu har det gått för långt, han är med någon sekt. Men vet du vad? Det är ingen sekt, det är ingen religion, ingenting. En fullständigt enkel fråga. Finns en möjlighet att oftare och längre stunder gå på fältet, ängen, och faktiskt gå och känna att jag mår helt bra? Det vill säga, inte så ofta vara offer. Och den där meningen, vet ni, den kröp ju sakta in under huden. Och vi är fem människor där som går och skaver på varandra. Och den hade någon underlig... Alltså det måste väl hända er också. Det vill säga, det måste ju hända er någon gång. Det vill säga att man vaknar någon morgon och allting är bara helt fel. Men så på något sätt, det blev för mycket, det blev för sent och allting är egentligen bara helt fel. Nej, inte en dag till att leva. Man är så långt nere. Man sitter på sängen så här, va. Och det är bara när man öppnar springorna så är allting bara grått. Det är dammigt överallt. Och så tittar jag ner så ser jag strumpor ligger slängda på golvet. Får jag omedelbart svårt att andas. Det är några som borde skärpa sig. Man har ju varit där. Jag håller på att glida ner i offer och jämmerdalen. Alltså livet är ju för jobbigt. Så många strumpor. Så går man in. Man måste ju ändå gå på muggen. Och så går jag in på toaletten. Det första man ser ytterligare en sak. Det ligger en handduk på golvet fast det finns krokar. Ännu svårare får jag andas. Så går jag ut i vardagsrummet. Boom! Va? Finns en möjlighet att just nu välja att gå ut på fältet, ängen, och bli en vuxen, ansvarstagande och skapande människa. Man måste ha någonting att hålla sig i. Men det är absolut sant för mig så att säga att jag har ett val. Jag kan gå hela livet och sleta efter strumpor om det är det jag vill så att säga. Här kommer den nästa, här var ju inte så provocerande. Nu kommer nästa mening alltså. Den här meningen skulle jag använda. Kan ni tänka er? Om ni har varit i sådana situationer när man tycker liksom att allting skulle vara mycket bättre bara inte de här framme var som de var. Allting skulle vara mycket, mycket bättre. Bara inte de där borta var som de var. Eller om ni har varit i det någon gång i en relation. För det har jag varit. Det vill säga, vi skulle ha en jättebra relation. Du var, bara inte du var som du var. Oj. Det vill säga, när jag var irriterad, störd, så här va, ur balans, förbannad eller det minsta lilla obekväm. Och tyckte att allting berodde på den som är där borta. Då skulle jag gå åt sidan, sa han. Gå in på dass eller något. Sätta för dig själv, ta upp den här lappen i bakfickan. Andas, läs den om och om igen. Det är denna. Jag är inte störd av de skäl jag tror. Man måste hålla sig något stadigt. Och vet du vad? Jag lärde mig den på engelska. Och de var väldigt stränga. De sa, you are never, alltså aldrig, upset. You are never upset for the reason you think.
av de skäl du tror. Jag vet inte om det är sant, så att säga, om det verkligen är så. Jag var inte irriterad av de skäl jag trodde när de tre männen satt där bak, etc. etc. Jag bara överförde min egen osäkerhet och gjorde dem till fiender. Projicerade ut det, överförde mitt eget problem på dem i ett kör. Och ni vet alltså, man får ju övningar gärna ihop med den som man har valt att leva ihop med. Där är det inte lätt. Jag kan berätta för att vi har hemma på DAS en grej, alltså inte denna, men en annan grej på DAS. Och den har jag på jobbet också. Precis när man stängt dörren så här, man kommer in på DAS, så står det en skylt så här: min Gud, ge mig tålamod, men fort. Då ska vi göra något riktigt roligt. Sitt bara en stund så här, och så tänk på den som sitter intill dig, på vilken sida som helst. Om du inte sitter någon intill dig där, så tänk på den som sitter framför eller vad det nu är. Va? Sitt och tänk på honom eller henne en stund. Välj ut någon. Ingen ska behöva berätta det sen efteråt. Vem tänkte du på? Nej, det behåller jag för mig här. Det vill säga, tänk på, och så fokusera på hans eller hennes kropp. Nu börjar det bli laddat. Vad är det här för kurs egentligen? Ja, men vet du vad? Fokusera bara dina tankar på hans eller hennes kropp. Vet du vad? Hörrni, tänk om det är så här. Att varje tanke du har skapar antingen en total frid, kraft och närvaro eller någon liten form av störning. Och jag har hur många har tänkt, men hon är ändå lite för tjock just där. Och det är så roligt, vet du vad, det här experimentet. Men det är så här, va, att ett av redskapen för att verkligen hjälpa sig att flytta sig från detta tillståndet till det tillståndet är på ett sätt att försöka greppa. Det står på det här pappret ni har fått. Det vill säga, de säger på fullt allvar, det finns inga neutrala tankar med en annan människa. Så den som jag tittar på just nu var där borta någonstans. Det är ändå lite för tjock just här, tycker jag. Visst är det underligt, va? Och den som jag tittar på alldeles nyss där borta tycker jag ändå är lite för smal. Alltså, generellt sett är lite för smal. Det vill säga, det finns inga neutrala tankar om en annan människa. Och så kommer då, liksom, kan man säga, överkursen av detta. Varje tanke jag har om en annan människa skapar antingen en väldigt frid, närvaro, total så här. En känsla av att jag mår bra. Eller skapar den någon form störning. Och ingen annan än jag tänker mina tankar. Det är som inte någon annan, man tror inte någon annan som stoppar in det. Det är jag som stoppar in dem. Det är faktiskt jag. Pröva nu, alldeles försiktigt, när ni sitter och snegla runt på de som är här, va? Och så välj ut en som du ändå tycker är lite för extrem. Ingen vågar röra sig. Visst är det roligt, va? Och så kolla alla tankar du hade om honom eller henne. Alltså, att det är ju ändå intressant, alltså, att den går på den här kursen. Lägg märke till vad du har för, om du har haft några negativa tankar. Har ni haft några negativa tankar om någon? Jag vet inte vad ni har för negativa tankar. Men även de är medlanden till mig om mig själv. Anta att någon, säkert inte här, men kanske på någon annan kurs, mera norrut. Vet du vad? Det sitter någon, inte här, va, på denna kursen, för vi är ju verkligen utvalda. Men alltså, det sitter någon och så ett par rader längre fram. För den som nu, och så sitter den och tittar så här, va. Och så blir den lite störd, lite irriterad, därför att två rader längre fram sitter ju en person som, alltså, vid den åldern borde ha förstånd att inte ha den färgen på permanenten. Mm.
Vad var det han sa? Hon är lite irriterad, hon är lite störd för att någon har ett visst utseende. Handlar hennes tankar om den som har färgen på permanenten eller handlar tankarna om den som tänker tankarna? Vi kan ju ta ett litet exempel till. Bara ett litet exempel. Ni såg just det att jag hälsade i stort sett på alla. Inte alla, precis det sista. Men de flesta hann jag. Hej, välkommen. Och alla fick också tankar om mig. Varenda en hade olika tankar. En del tänkte, och en del med en gulle och allt möjligt. Så här var olika tankar. För vet du vad? Ingen ska behöva berätta dem. Men fokusera på dina tankar du hade om mig när jag kom fram och sa hej, välkommen. Fokusera på dina tankar. Varje tanke du hade var ett meddelande till dig om dig själv. Titta på en ytterlighet, anta att det kommer någon upp för trappan där va? Och så går jag fram, hej, välkommen. Och bara, för ingen gjorde ju så här nu va? Men du tänker bara som ett exempel. Att någon direkt när jag kommer fram så hej, välkommen, direkt tänker, undrar vad han är ute efter nu då? Så vill säga, vem är medlandet till när jag tänker de tankarna? Nu ska vi göra någonting som blir värre, som inte är lika roligt, men som är fantastiskt användbart. Det vill säga, vi råkar ju ut för att vi har relationer som där man sprakar till. Va? Det vill säga, man lyckas inte, man är inte så fantastisk som man egentligen önskar att man skulle vara. Det smäller till där. Va? Och det räcker ibland. Att jag är inför, i ett möte med andra människor, boop, så tänker jag en negativ tanke om någon. Det är fruktansvärt. Men okej, okay, det händer. Det händer alla. Man står inför andra människor så här. Och så råkar man glida så här med blicken. Så, nej, oh, gud nej, där sitter en sån. Det här är bara... så här, det kommer i huvudet en ironisk, negativ, kanske förlöjligande tanke om en annan människa. Det vill säga, vi får det alla. En negativ tanke, en attacktanke. Varje attack skapar skuld i mig. Där är det första lilla exemplet där du kan se hur ofri jag blir. Antas vi säger att här, på denna stolen här, tomma stolen där, sitter då en människa. Som bara när jag är här så, boom, varje gång jag så tänker, nej, gud nej alltså, det här är... Och så, jag har tänkt en negativ, ironisk, förlöjligande tanke om honom eller henne. Och jag upptäcker det så tydligt hur skulden gör mig ofri. Det vill säga i rummet. Jag står här och pratar och så när jag närmar mig den sektorn så händer ju detta så att säga. Så står jag och pratar med dem som är snällare här. Och så när jag rör mig hit så tittar jag på lamporna som är så spännande och säger, jag blir ofri. Det vill säga skuld. Jag förväntar mig någon form av bestraffning. Jag tror att den människan vet vad jag har tänkt om honom eller henne. Det här kommer snart tomater eller vad som helst. Boom! Flygande va? Men från och med nu, vet du vad övningen är? För vi råkar ut för det i ett kör. Det vill säga att boom! Nu kommer de. Det är så bångstyrigt det här sinnet här inne. Tankarna flyger och far. Men pröva nästa gång. Så intressant. När du får sådana här tankar om någon. Kanske någon har ett välprovocerande utseende. Eller välprovocerande kläder, det är ju inte ovanligt. Och du bara tittar där runt. Va? Så man vågar ibland inte titta för man är så rädd för vad som ska dyka upp här uppe. Jag vet, det är så, vet du vad, när jag står och hälsar på er när ni kommer. Ni kan inte ana. Vad det...
Och ibland så kommer ju tankar där. Oj, ta bort dem fort. Hoppas det inte märks. Oj då. Hoppas hon inte märkte vad jag tänkte. Det händer förfärligt massa tankar. Men ju mer jag är medveten om att det är bara liksom ett hjul som rullar där. Sen när du får tankar du blir rädd för, så tänker, men så intressant. Då var det han ropade. Kai, kom ihåg. Varje tanke du tänker om dem som du möter är medlan till dig om dig. Och för det är en befrielse att veta att om jag nu får en tanke om någon här, så ska man veta om att han eller hon som åstadkommer de tankarna i mig, han eller hon påminner mig om någonting jag inte vill se hos mig själv. Han eller hon påminner om någonting jag oerhört starkt förtränger. Så intressant, undra vad det är som gör att han eller hon åstadkommer dessa tankar i mig. Varje sådan tanke är ett medlande till mig. Oftast om någonting jag är oerhört rädd för att se på i mig själv. Kanske är det så att just den här är den allra viktigaste av dem allihop. Verktygen, tankarna, för att hjälpa mig att inte lika ofta bli offer. Och de första åren formulerar den lite mjukare och snällare. Det vill säga till dig själv, det var hjälpsamt för mig att säga så här. Man är ytterst, ytterst sällan irriterad, störd i balans av de skäl jag tror. Det fanns fortfarande några undantag där man hade rätt att bli förbannad. Men alltså, vad jag upptäckte, den tredje stora saken var att jag var egentligen lärd och uppfostrad. Hade vanan att varför jag kände som jag gjorde berodde skylla på dem där ute. Och i stort sett var det alltid projiceringar, överföringar av egen rädsla, av vilket dåligt självförtroende etc. etc. Han sa till mig, det tycks som om den som gäspar är den som bestämmer hur du ska må. Va? Kändes obekvämt. Så, ja, jag kan säga det igen. Det tycks som om den som gäspar är den som bestämmer hur du ska må. Va? Så säger han just denna mening. Du är inte irriterad, du balans, stör av de skäl du tror. Hehe. Det är väldigt konstigt med. Du är bara störd och irriterad på grund av hur du väljer att tolka det du ser. Så säger han en mening. Ditt val av tolkning är ett bra exempel på att du värderar dig själv lågt i rummet. Va? Det finns människor som